Välkomna till Spelsvin och 10 kronor på 10 minuter. Det är vår spelserie där vi spelar ett spel som max får kosta 10 kronor. Och vi spelar det i max 10 minuter. Eller ja, inte ens max. Vi spelar det i 10 minuter, varken mer eller mindre. Sen bestämmer vi om vi ska fortsätta eller om vi inte ska göra det. Om vi ska stoppa i en till 10 i arkadmaskinen eller om vi ska gå och spela Pac-Man eller Tetris istället. Ja, tänk er att vi är i en gammal arkadhall och vi står framför ett virtuellt, eller ja, det behöver inte vara virtuellt. Vi står framför ett jäkla kabinett, stoppar i våran 10 och så kör vi. Ja, nu är det dags. Jag måste kolla vad det här spelet heter som jag ska spela. Ni hör den fina musiken. Innocence or Money. Det här kan sluta vart som helst. Ja, här har vi det alltså. Vi ska se om det vill starta. Innocence or Money. Lite orolig att det ska vara vuxet innehåll. Men vi märker väl. Jag trycker på starta. Och så startar vi den här timern. Hej, innan vi börjar. En viktig fråga till stället. Okej, okay. Ja men absolut. Det här är från... Jag är myndig. Ja, det här. Jag kommer här. Ja, jag läste det här. Accepterar det här 18. Okej, okay, martial art. Tack för din bekräftelse. Mitt namn är Jennifer. Trevligt att träffas. Ska jag prata med hennes röst? Men innan jag börjar måste jag berätta en sak för er. Jag kommer från en liten stad som heter Greensdale och har bestämt mig för att flytta till stan så att jag kan förverkliga mina drömmar. Att köpa mitt eget hus och hitta ett jobb på en bra plats. Hela min familj och pojkvän finns fortfarande på Greensdale. Mina föräldrar dog när jag var en liten flicka. Så min farbror tog hand om min syster och mig. Jag hoppas de snart kommer att hälsa på mig. Jag behöver få mer pengar och jag älskar det. Okej, okay. Jag kan jobba hårt varje dag och göra tråkiga saker för att få pengar. Eller ska jag bara ta genvägar för att få pengar snabbare och köpa ett hus? Du kommer att hjälpa mig att fatta de bästa besluten. Okej, okay. Vi är alltså hon. Väldigt mycket. Fråga om jag är 18 flera gånger här. Okej, okay. Ja, tack. Nu kör vi. Ja, hallå. Hon är mycket oskyldig, hon har... Det känns ju oroväckande alltså. Du kommer kunna leda henne på mörkt. Hur jävlar det här? Vi klickar vidare. Det känns... Jag vill börja spela! Okej, okay, nu ska vi se här. Grundläggande kontroller. Vänsterklick, interagera. Högerklick, rättklick. Google Translate har översatt det här spelet. Högerklicket används för att visa menyn. Okej. Okay. Rullningshjulet. Kan man gå i dialogen, okej. Okay. Esk, enter, förbättrar dialogen. Mm-hmm. Jag vet inte riktigt vad det betyder när man förbättrar dialogen. Nu börjar äventyret här. Ja, men vad är det? Jag har laddat ner en powerpoint, eller? Okej, okay, Mike är pojkvännen. Alltså, vad är det här? Varför får jag såna här spel? Alltså jag läser inte nu. Förlåt, jag vill se om jag kan spela. Jag bara klickar mig igenom. Kanske klarar av det här spelet. De gapar varandra i ansiktet. Kolla. Vad är det här? Nu är det dags att ta farväl av din pojkvän. Vad är det där för tunga? Vad är det lilla syrran? In med tungan. Sluta det här. Kolla, hon har ju något problem med tungan. Mike, Jennifer. Ja. Nu vart det någon blått. Då händer det ju något. Ah, ja. Jag har glömt bort vad det blåa innebär. Men nu händer det ju något. Nu åker jag in någon sån här linjebuss. Så det blir så. Nu är det ju blått. Det stod ju någonting om blått. Jag vet inte. Ja, då kanske hon tänkte vitt vad de pratar liksom. WeTube hann jag läsa. Hon vill tjäna pengar. Det är Jennifers stora grej. Alltså det här är ju en powerpoint. Linda. Lite ut som en grottmänniska där.
Frederick. Han såg ut som någon kändis. Vi måste klicka förbi här och se vad som händer. Det är lite jassig musik. Han ser ut som... Vad fan ser han ut? Han såg ut som typ... Han som var Jokern. Jag är ateist när jag börjar tro på Gud. Tack att Gud att du skickar den här ängeln. Oh, gud. Vad heter han? Han som dog. Heath. Heter han Heath? Ni vet ju vem jag menar. Han som var Jokern. Han var lite lik honom. Men hon ser ut som en grobian. Ah, det här. PowerPoint. Jag har inte fått göra någonting. Tänk på att jag hade suttit och läst allt det här. För jag vågar ju med på att gissa att det här inte kommer vara ett manus som är värt ens en Golden Raspberry Award. Jag tror att det här är bedrövligt. Vad är det här då? Jag borde ta ett bad. Är det här något jag kan göra eller? Låt oss ta en titt på spelets användargränssnitt. Okej. Okay. Kan man klicka på de här så kan man gå till olika platser. Okej. Okay. Här kan man utföra åtgärder. Ta oss till en plats. Pengar. Okej, okay, ja. Där kan vi dölja menyn. Okej. Okay. Alltså, tänk vad man har suttit och läst allt innan det här är. Det var någon dagbok, musikspelare. Ja, ja. Skitsamma. Kan jag få... Innocence or money. Inte snyggaste. Inte skärmen. Ja, men ska vi städa då? Du har inte tillräckligt med energi. Ät något. Här låter vi köket. Här då. Här kan vi äta. Oj. Jag är inte hungrig just nu. Ja, men då kan vi ju gå och städa då. Huset kan inte städas under kvällen. Okej, nu gick vi upp. Vems rum är det här då? Är det här mitt? Jag måste ta en dusch först. Är det här duschen? Okej, det här. Vart är duschen då? Mitt rum. Där går jag ut. Har jag duschen här nere då? Vad är det här för rum då? Hemmakontor. Där är duschen. Efter ett bad känner hon sig fräsch och ren. Ja, toppen. Nu har vi 100% hygien. Då kanske vi kan gå upp och sova. Oh, gud. Nu sover vi. Sova till nästa dag. Ja, inte. Hon sover ju sämre än vad de gör i Final Fantasy 7 Rebirth. Nu är det en ny dag och jag måste städa huset. Det kan bara städas, okej. Okay. Ja, men då städar vi då. Städa! Städa huset! Klicka på de smutsiga föremålen. Där såg ju ren hur hyfsat ut manande kläder. Åh, gud. Vad är det här? Jag sitter och svär. Okej, nu har vi städat. Vad ska vi göra då? Oskuld tusen av tusen. Alltså, skjut mig. Oj, oj, oj. Hur går jag ut då? Är det här ut? Nej. Om jag går hitåt då? Nej. Hur kommer jag ut i det här förbenade huset då? Kan jag trycka här? Är det där en utgång? Är det här en utgång? Jag är hemma kontoret. Kan jag sitta och jobba här eller? Inte mitt hemmakontor. Där kan jag gå hitåt. Och här kan jag gå hitåt. Då kommer jag bara tillbaka. Ah, nu borde jag väl ha läst. Hon förbjöd. Och här kan jag gå hit. Det är en spegel. Nej, avbryt. Vad har vi här då? Tjäna $100. Ja, ah, det skiter vi. Jag vill ju göra något. Om jag tar bort den där då. Kan jag styra med piltangenterna på något vis? Nej. Okej. Okay. Men vadå? Ska jag sova och städa? Kan jag trycka här då kanske? Är det här en utgång då? Här är ingen utgång. Här då, vart kan jag gå? Jag kan gå där. Ser jag att det är en värld utanför? Kan jag få komma dit eller? Då ska jag gå och sova. Ah, varför försöker jag ens? Ja, då sover vi då. Ta en liten tupplur.
kolla. Helvete. Okej, men nu ska vi väl ner och laga mat då, för nu är vi väl hungrig. Nam, nam, nam. Mm, toppen. Hygien. Då går vi väl och duschar då. Nej, det var inte där. Vad är det? Ja, det där duschen. Där. Ja, kommer bli flaggad för den där rumpan. Jaha, och där då. Och då kommer vi ut hit igen. Vad ska jag göra nu då? Fattar inte. Ja, ska jag gå och sova nu då? Kul liv hon har. Då sover vi då. Sova tills nästa dag. Alltså det är så märkligt att hon sover på. Okej, nu städar vi huset igen. Svinroligt, de där tallrikarna. Den där. Och så ska vi ta bort tvätten. Så, nu har vi gjort det. Rengöring. Allt är rent nu. Det måste finnas andra sätt. Jag borde gå och titta vad Fredrik är och fråga. Ah, då går vi och tittar då. Vart var hemmakontor? Där, kolla. Nu händer det något här. Hej, Mr. Fredrik. Vad är det här för spel? Jävlar, vilken kropp den här tjejen. Tack och lov. Räddad av gången. Med det där jävla ansiktet. Ja. Tja till. Det här var ju bedrövligt. Jag. Adios. Jag pyser. Nej, inte, inte jag till.